Här ska vi bygga 660 kvadratmeter i två plan då. Vad tror ni det ska bli då? Det här har vi också köpt. Den där byggnaden där och så den här stora tegelbyggnaden här uppe har vi också köpt. Okay. Gissa vad det ska bli för verksamhet där då? Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det så att ni ser mig genom en GoPro och då är nog ljudet inte lika bra som det brukar. Men det är bara tillfälligt för vi sitter i bilen och jag ska åka iväg till Karlskoga på lite möten och ta emot lite leveranser och sådär. Jag ska till Karlskoga kommun och diskutera lite om mark som vi har köpt där, vi ska bygga. Vi driver lite olika verksamheter och äger lite olika företag och sådär. Så att det är oftast full rulle. Om ni undrar vad jag har i örat här så är det studiolurar. Det är jävligt populärt med AirPods och sådär, men precis som allt annat med Apple så är de ju inte bäst. Men de är dyrast. Studio.com, ange 15 livros för 15% rabatt. Så har ni ett par dunderlurar där ni kan beställa. Sådär, lite nya tv-apparater och lite nytt internet som medlemmar kan kolla på Netflix och grejer när i stora Chicago. Vi kan om det. Det bästa med att känna ägaren på sådana här ställen det är att det är billigt. Men nu ska jag dra iväg och käka lunch och sen så blir det möte med kommunen och sen ska jag tillbaka hit och montera de här grejerna. Så kanske ni får hänga med. Fy fan, vilken jävla dag det har varit då. Jag var på kommunen först då och samtalat angående det här bygglovet då. De hade fått för sig att det är utfartsförbud där vi ska ha utfarten. Men infart gick bra. Och då tyckte jag det var så konstigt. Hur fan ska man ta sig därifrån då?
Då fick de för sig att det är både infart och utfartsförbud. Och då kände jag att det var lite konstigt om man säljer en tomt. Och sen så ska man inte kunna använda den. För man kommer inte kunna åka in och ut där. Jätteknepigt. Och det tyckte de också att det var jätteknepigt. Men då måste de ändra hela detaljplanen. Och det skulle ta typ ett år. Och jag bara känner, varför ska det vara så jävla krångligt? Det är bara, ja, men det är juridiskt. Ja, men vadå? Liksom. Och det finns en in- och utfart där idag. Som liksom, som rent visuellt så finns det en där. Men den är inte godkänd och då är den olaglig. Och då får man inte använda den. Och bara, men hallå, varför säljer ni tomter här för då? Om man inte ska kunna köra in och ut. Nej, men då skulle fixa det här då. Men jag vet inte, det är så krångligt igen. Alltså sådana där lagar och regler. Ibland är det så dumt så att hälften vore nog alltså. Jag menar, det är väl för fan bara att sätta en okej-stämpel. Så du får köra in och ut här så att ni kan använda tomten ni har köpt. Nej, då måste vi göra om med detaljplan och bara. Det är så jävla dumt den där saker alltså. Men vi åker dit så får ni se hur det ser ut. Nu ska ni få se här. Fint område här längs med sjön och längs med E18, vilket är jävligt bra. Oj, nu är vi ner bak. Här då. Här ska vi bygga 660 kvadratmeter. Och i två plan då. Så får ni se, vad tror ni det ska bli då? Undrar vad det ska bli. Kommer bli jävligt grymt. Ja. Kommentera nedanför vad ni tror det är för verksamhet som ska byggas här. Och den som gissar rätt får ingenting. Äran kanske. Ja. Vad tycker ni då? De är riktigt fräscha de här. Riktigt nice, ja. Sitter riktigt gott i öra också. Det är någonting som de blev bättre på från de förra. Jag hade ju de andra innan som heter Studio 12. Men de här sitter bättre i örat. Så köptips. Studio.com. Ange 15 lyros för 15% rabatt. Och köper ni dem inom ett dygn så får ni med det här plåstret också. Jag vill ha en väggburgare. Vilken vill du ha? Jag vet inte vad det finns. Vi har ju halloumi mål, sen har vi chilean cheese mål, crispy no chicken, sen har vi ju plant based signature. Ta den, ta. Nej. Du är välkommen. Tack. Tack så mycket. Den var väl god, men den var inte jättegod den där burgaren inte. Ja, så får man inte göra det. Petra skäller igen på mig att jag rapar, men nu är inte hon med så nu kan jag göra vad fan jag vill. En väggburgare, en plant beef och fan inte den beef på Max, den var inte så jävla god. Jag fattar inte varför man ska, när man ska göra väggmat, varför försöker man efterlikna kött så att det ska se ut som kött och sådana saker. Det är så jävla, visst det kanske är någon slags inkörsport så att folk ska börja käka mer veganskt, men de flesta som är veganer och vegetarianer gillar ju inte att äta kött och är typ äcklade av det. Ska man då sitta och titta på någonting som ser ut som blodig köttbit när man äter det? Jag vet inte, jag fick bara en sån här konstig känsla. Yeah, och då kommer många frågor säga, varför äter du vegan för? Är vegan eller? Nej, jag är inte vegan, men jag försöker käka mindre kött. Jag har slutat äta gris och ko. Äter kyckling när Petra gör kyckling, annars håller jag mig från det också. Jag käkar fisk och sen så käkar jag resten veganskt eller vegetariskt. Och jag trivs jävligt bra med det och jag kommer inte pracka på det på någon. Och jag hoppas att ni respekterar mig och mitt val och inte försöker pracka på mig någonting heller. Så var det med det, tjena. Jag har ju som sagt börjat med, börjat försöka köra lite rutiner med, när jag går upp på morgonen så dricker jag direkt en halv liter vatten. Och nu i 3 veckor så ska jag hålla mig från alkohol och kaffe framförallt.
Jag har ju druckit kaffe varenda hela morgon i hur många år som helst. Och jag kände första dagarna att jag hade världens abstinens. Jag hade så ont i huvudet alltså. Jag blev tokig. Och sen går jag promenad på morgonen innan frukost. Och sådär. Försöker strukturera upp livet lite. Det har blivit så jävla slappt. Jag bara ligger och sover tills jag vaknar. Och dåliga matvanor. Och dricker för mycket alkohol. Dricker för mycket kaffe. Äter för mycket skräpmat. Rör för lite på mig och allt sådär. Och sitter i källaren vid datorn. Och typ får ingen dagsljus. Och blir blek och... Jag mådde skit fysiskt kände jag helt plötsligt, så jag ska strukturera upp det lite. Och då har jag även gjort så här att jag stänger av telefonen klockan 8 på kvällen och lägger den på nedervåningen. Och sen så jag tar inte med mig den upp i sovrummet, så jag ligger ute och pillar på den på kvällen. Och jag tar inte tag i den det första jag gör på morgonen och börjar pilla med den. Och det har gjort mig mycket mindre stressad, så jag får bort lite stress. Och vaknar jag ändå, för jag har ju alarm i klockan. Så ska jag köra här nu 3 veckor, ska vi se. Klockan mäter även min sömn och sådär. Den mäter av min puls och allting. Så att jag kommer se då. Jag tror det ska bli intressant att se utvecklingen nu. Om min sömn blir djupare och bättre för varje dag som går. Jag tror det. Jag tror det kommer göra enorm skillnad. Nu har jag kört det här i 5 dagar. Ingen kaffe och rör på mig och så här, ja, dricker vatten och liksom det är små, enkla, super simpla saker och antagligen självklarheter för de flesta som kollar på det, men och det har det alltid varit för mig också, men jag har liksom kommit ur, jag har spårat ur liksom och levt jävligt osunt under en längre tid. Det har varit lite för mycket jobb med renovering och alla verksamheter och sådär, så man blir stressad. Och det dumma är att när man stressar så gör man precis tvärtom än vad man borde göra. När man stressar och har jävligt mycket att göra, då ska man liksom ta hand om sig själv. Man ska äta bra, man ska sova och så här liksom och försöka hjälpa kroppen att bli hjälpa kroppen att återhämta sig. Men istället så är det så lätt när man är stressad att man liksom bara typ tar ett par bärs för att varva ner eller dricker en extra kopp kaffe för att kunna jobba lite extra. Och Man skär ner på sömnen och man hinner inte laga mat, så man köper kebabrulle hela tiden och hamburgare och äter pizza och skit, och man hinner inte träna. Så det blir liksom bara, det blir dubbelt dåligt på något sätt när man går in i en stressperiod, för mig i alla fall. Men nu ska jag i alla fall börja strukturera upp i livet och ska dessutom börja sola lite solarium, tänkte jag. Visst, det är väl nice att vara lite brun rent visuellt, men framförallt så får ju vi svenskar D-vitaminbrist eftersom vi lever i ett mörkt jävla land. Och man får D-vitamin från att sola solarium också, så jag ska dra och sola lite nu, tänkte jag. Så idag är man både halvvegan och solariebög. Det här har vi också köpt. Den där byggnaden där och så den här stora tegelbyggnaden här uppe har vi också köpt. Ska bli verksamhet där med. Gissa vad det ska bli för verksamhet där då. Den som gissar rätt får ingenting. Det här är idiotstort det. 1500 kvadratmeter här. Så det finns jävligt mycket yta. Är det någon som behöver hyra typ kontor eller lager eller om det är någon som har en webbshop eller någonting, så finns det utrymmen att hyra. Det finns lastbrygga och det finns toaletter, duschar och kök och fikarum och kontor och allting finns. Så är det någon som behöver utrymme i Kristinehamn, så är det bara att hojta till. Bara skicka till mig på kontakt@jonaslivros.com. Information finns i beskrivningen också. Dags att steka lite bacon. Alltså det är jävligt gött att sola. Det gör jag alldeles för sällan. Det är fan vad gött det är. Varmt och gött och brun och mysig blir den. Gött som fan det. Nu klockan mycket. Som vanligt så drar dagarna iväg och det går så jävla fort jämt. Man jobbar för mycket. Men vadå, du jobbar väl inte?
Nej, det gör jag väl inte, men jag har ändå alltid någonting att göra. Så att det är svårt att definiera ett arbete, ett jobb. Ni får säga till om ni tycker det är helt värdelöst med såna här dagliga vloggar och liksom där det händer någonting galet som det gör ibland på min kanal. Utan en helt vanlig dag så här med mig. Är det olidigt att titta på så får ni säga till. Annars så fortsätter jag göra lite såna här filmer, lite vanliga vloggar och så, emellan alla roliga spektakel. Så att ni får hänga med, så det blir lite mer som en tv-serie i mitt liv. För att annars så blir det ganska sällan det kommer ut videos på min kanal, eftersom jag har ofta ganska mycket att göra. Så att det hinner jag liksom planera in massa galna grejer på kanalen. Och om det då ska bli YouTube-filmer, då får det bli lite dagliga vloggar under dagarna, så att ni får hänga med bara liksom, som ni har fått gjort idag. Så att ni får kommentera vad ni tycker. Vill ni se andra filmer och sådär som inte ligger på YouTube, så kan ni gå in på patreon.com/jonaslivros. Där ligger det typ 20 filmer som inte ligger på YouTube. Om ni vill ha lite extra material, sånt som inte får vara på YouTube, ligger där. Så är det med det. Följ mig på Instagram, Jonas Livros heter jag där. Jag heter Jonas Livros överallt, på varenda jävla medium, media, social media. Ni får ha det så jävla bra, så hörs vi i nästa video. Hej med er.